Igår kväll klättrade vännerna Maria och Viktor från Uppsala i pyramiden. Och ikväll väntar fler svindlande turer. Vi kan väl titta lite på hur det gick igår. Maria och Viktor fick en tuff start. Oj! Ingen aning. Fel. Nej, Bökeberg. Okej. Fel. Testa. Kornknall, ta den. Ja, vi tar den. Men hamnade till slut på nivå 1. Kör, Viktor. Nu var frågan, hade de valt rätt container? Oh. Där var det en boom! Bergcykler som. Okej, vi köper den. Ja! I omgång 2 fick de upp flytet. Bra! Kör på det. Men frågan för guldcontainern. Men frågan för guldcontainern blev för svår. Jag vet faktiskt inte, man har inte hört talas om det. Då stannar vi. Nu väntar en öppning på nivå 4. Yeah! Här har vi en vinst! Renovering för 220 000 kronor! I omgång 3 blev det en öppning på nivå 3. Sista containern för kvällen. Under den första kvällen vann Maria och Viktor priser värda 390 000 kronor. Nu återstår att se om de kan vinna fler priser. Inredning, mat och så guldcontainern högst upp i pyramiden. Välkomna tillbaka, vännerna och grannarna Maria och Viktor som kommer in här.